are spinning round inside my head. Yeah.
fan även din skitfina. Det är många spökskrivare. Och för ett pris fan även din skitfina. Det är många spökskrivare. Och när min pärna träffar pappret. Spökskrivare, killen du inte kan se. Jag skriver texter åt andra och tar betalt för det. Missuppfattar mig inte, det är pengarna som räknas. Men som Petter spottar med en får mig vilja kräka. Sluta skriva för Ken, för Emmy var för snala. Till slut fick jag personligen betala med mig kola. Everybody cries.